Det är inte min odling, det är ju deras odling. Jag bara sköter den på något sätt. De flesta har liksom en bilmekaniker eller en frisör eller en, inte vet jag. Och våra andelsägare har en bonde. Och det är jag. Så när barnen går i förskolan och lärarna frågar var grönsakerna kommer ifrån eller när de pratar om mat och sådär. Barnen svarar att de kommer från Dana, de kommer från vår bonde istället för att de kommer från affären. Vi vill odla grönsaker på riktigt och odla för att sälja och odla för att försöka försörja oss på det. Så då startade vi gården och ganska snabbt, alltså redan efter första året så gick vi in mer och mer till att nästan bara hålla på med andelsjordbruk. Ja, men för oss kändes det som nästan det bästa, enklaste sättet eller mest troliga sättet vi kan få en fungerande verksamhet på. Alltså få ekonomi i det. Det ger väldigt mycket att man har en direkt kontakt med grönsaksätarna. Men dels att man kan förklara och utbilda lite om året eller om hur det går. Men bara få ett direkt feedback är också väldigt bra och viktigt. Vi ska leverera imorgon. Och vi brukar nästan alltid ha morötter. Du sa just att morötter är en sån grej som jag tror alla, det är ingen highlight, men det är ändå en grönsak tror jag som alla gillar och framförallt ingen ogillar tror jag. Kan inte tänka mig en mer neutral grönsak faktiskt än morötter. Och sen är det också bra med morötter för man kan ju bli mätt på det. Alltså det finns många grönsaker som man bara äter för de är goda. Är kanske nyttiga. Men just morötter är ju en sån stapelvara. Så vi satsar alltid ganska stort på morötter. Det ska finnas i varje leverans ungefär. Min mamma skrattar att jag odlar grönsaker för jag var jättepetig med mat. Något som tror jag vår 5-åring har ärvt också. Att han gillar inte grönsaker. Han gillar så vita matsaker som vitt bröd, pasta. Jag vet inte, på något sätt hela andelsjordbruksgrejen gör ju också att man blir lite friare. Alltså på något sätt så har man så här ramen för försäljningen. Och det kan man fixa lite med på vintern och under året kan man bara odla och köra leveransen och odla och köra leveransen. Som andelsägare så är man ju med i hela processen. Man får nyheter under hela året, vad som händer i bikuporna. Och såklart så får man ju smaka honungen direkt när den är skördad. Så kan man ju också ta och kolla på en ram. Och det ser ju bra ut. Den är inte mer än halvtäckt. Men den är ju full med honung. Så det här kommer bli bra. Det kommer bli fin honung till andelsägarna. Det är ju också så att bin åldras inte över tid utan man kan säga att de åldras i arbetstimmar. Men den här är ung och har väldigt hela vingar.
och jag är väldigt hungrig. Nu har jag ju skattat honung och jobbat med de här handskarna hela helgen. Så de är fulla med god honung. Men, hoppa av. Hej! Vilka var det? Det var Bengt. Ja, vad bra. Ja. Jag sa, vad ska du göra med all honung? Jag vet inte. Jag har aldrig haft så här mycket honung. Roligt. Ja. Hej Annika! Du kommer för din rekordskörd. Ja, jag gör ju det. Fantastiskt. Här, Wow. eller hur? Ja, det är ju fantastiskt. Ja, orkar du? Ja då. Det kommer flyta upp lite små partiklar. Ja. Vi har ju silat den genom 3 silar. Men det kommer ändå komma upp pytte små partiklar som ett litet skum. Okej. Vill man inte ha det så är det bara att stoppa ner lite plastfolie och dra upp. Så följer det med. Ja. Mm. Tusen miljoner tack. Ja, men tack så mycket själv. Ha det så Ska jag bra öppna nu. åt dig nu med all honung? Ja. Så, Tack så mycket. Ja. Ha det gott. hej då! Hej. Det är ju en trygghet att veta när du får dina lamm att du har sålt redan ett antal lamm. Det blir ju en trygghet i verksamhet. Du vet ju att du har en viss ekonomi i verksamhet. Och det är ju viktigt då för när man ska satsa på och försöka utveckla sin verksamhet att man vet att man har avkastning för det man har sålt. Sen är det är en dimension är det. Men sen är det också den här dimensionen med transparens, alltså att man möter och har en kontakt med de som vill köpa lamm. Köpa ett lamm på redan tidigt under säsongen. Och man har möjlighet att skapa en viss relation och de har ju möjlighet, om de så önskar, det bestämmer ju köparen själv om de vill komma hit och de får ju inte välja vilket lamm. Det måste man ju vara jättetydlig med. Men de får gärna komma hit och titta på hur våra djur har det. Och se om de är nöjda med det som de ser. Jag tycker det är viktigt med all köttproduktion. Det är alltså att det är transparent, att man kan visa upp och kan stå för. Så här har våra djur det. Och det tänker jag att Anders jordbruk eller Anders lamm som är en del av det, det är det står för. Oavsett vad det är för någonting i det så handlar det om transparens. Att du faktiskt kan åka ut till den producenten och se. Så här gör de. Vända. Hon var väldigt dålig förra våren så därför har jag lärt mig henne nu. Nu var nästan död. Hon fick vara instängd några dagar. Men när hon väl kom ut på bete så började hon äta och ja, gjorde det. Samtidigt så kan man ju vara så trött med djuren. Ja, När man går ut, när vi har tid att kunna gå ut och vi försöker ju ta. Det hinner vi kanske inte varje Men det kväll. är ju som på våren när vi har all lamning, då är det ju nästan dygnet runt. Men sen då när man går ut till lammen och de skuttar där, då glömmer man hur trött man är. Så att De där första kassorna brukar vara rätt så efterlängtade. Och det är ju härligt för då har man själv gått och längtat efter att det ska komma igång igen. Jag tror inte det här är specifikt att driva ett Anders-jordbruk, men att driva ett jordbruk överhuvudtaget. Det är ju när det väl kommer igång ordentligt på våren, det är ju som att
hoppa på ett tåg som inte stannar riktigt. I dagsläget så försörjer vi faktiskt 40 hushåll med grönsaker från den här lilla ytan och det är rätt häftigt. Jag trodde inte det skulle kunna bli så mycket mat egentligen. Det är många som tycker det är väldigt skönt att bara kunna dyka upp någonstans och få alla grönsaker som de ska äta under en hel vecka på en och samma gång och tycker det är väldigt smidigt. Det enda jag kan säga som jag vet, alltså som jag kan så här vara stolt över och säga och verkligen tro på vad jag säger, det är ändå så här att vår odling så här, bidrar till den biologiska mångfalden. Och det är liksom i sig bara att det är en småskalig odling med jättemånga olika grödor. Att det är liksom, oavsett hur man gör det på så kommer det vara jättemånga fler djur som trivs där än på liksom vetefältet bredvid. En andelsägare har sagt att de tycker om att köpa mat från någon som har odlat i närheten och att de delar skörden och att det blir som det blir. De tycker inte att det känns på riktigt att åka till vilket affär som helst och köpa vilket grönsak som helst oberoende på hur väder och vind har varit just i det området. Att det finns alltid på något sätt tillgängligt. Man är så bortkopplad från sin närområde när man äter mat som inte kommer därifrån. Det är samtidigt också ett ansvar så att man får jag slänga den här i lådan eller inte, så vi måste välja en del. Men det är ändå typ vi som bestämmer, så det är ganska coolt. Inte bara vi, det är klart det är typ säsongen och naturen så, men vi är typ filter. Om vi får ett överskott på squash eller om vi får jättemycket gurka, alltså då kan vi ju det mesta av det som känns för mycket kan vi ändå lägga i lådorna liksom, så att då får man bara skicka med ett extra gurkrecept så brukar det lösa sig. Jag tror det bästa med andelsjordbruk är ju sammanhanget det skapar. Jag tror inte större gårdar med mer och bättre teknik kommer att lösa våra problem inom den gröna sektorn egentligen. Utan jag tror att det är den sociala biten som kommer att vara en viktig parameter i vår framtid matproduktion. Och där tycker jag att andelsjordbruk är en självklar pusselbit i lösningen. Den största älskar ju morötter. Det är hennes favorit. Och sen så den lilla här älskar just bönor. Och sen har ju verkligen säsongen kommit igång nu. Det är såklart mindre i början. Men alltså nu är det ju det är väldigt mycket för pengarna, verkligen. Så att, ja. Det som blir 2, 3, 4, 5. Och sen är den här Petty Pan, det är ju, jag vet inte om ni har ätit den innan. Ja, just det. Det går att göra lite allt möjligt med. Det var någon här som hade gjort lasagne. Stor, liten, mellan. Alltså vi kommer från Frankrike och där finns det något liknande som heter AMAP. Och sen när vi flyttade hit så fanns det ingenting och ingen marknad heller, så vi var lite ledsna.
och var tvungna att köpa grönsaker på en mataffär. Det var väldigt, väldigt tråkigt. Det är nog kvaliteten på grönsakerna. De är så goda. Det går inte att jämföra med det man hittar i en vanlig mataffär. Och sen är det såklart, det känns bättre för miljön och man vet vem som odlar. Man vet vad som finns i dem och hur de odlas. Man kan om man vill lägga tid och vara med på någon arbetsdag, men det är bara kul och vill man inte så måste man inte. Jag har inte gjort en jämförelse, så det är kanske dyrare än om man köper grönsaker i en mataffär, men det är så mycket godare så det är lätt att bestämma. Under mina år som andelsodlare så är det ganska många fina upplevelser jag varit med om. Men den starkaste var nog första gången jag skördade och levererade grönsaker till mina nya andelsägare. Det var något alldeles speciellt. Och där kände jag mig helt övertygad om att jag hade hittat rätt. Det är det här jag ska hålla på med liksom. Det kändes väldigt fint. Jag är trött. Jag blir trött så gråter jag.